Kvinnor tänker annorlunda än män. Jag har sagt det att jag menar faktiskt att alla, det är inte är alla kvinnor som, ens skulle som skulle få ha rösträtt. Det, alltså jag tänker att de kvinnor vet vad de gör när de fyller i en valsedel. En valsedel innebär, innebär egentligen att landets framtid står på spel. Vad du sätter i för kryss kommer bidra till hela landets framtid. Och det finns kvinnor, jag har väninnor som går och röstar som inte har en susning om vad alla partier står för. Vet ni varför de sätter ett kryss i för något parti? Jo, för de tycker han är snygg. De tycker partiledaren har snygg frisyr eller han är så trevlig. De kvinnor som ska få rösta ska kunna skriva ett test innan. Och om de klarar av i testet att redovisa vad partierna står för så är det fritt fram för dem att rösta. Det tycker jag ska införas. Men tillbaka till problemet. De här gängkriminella har ju erkänt att de manipulerar kvinnorna. Och där har vi problemet. Nu skäms jag för mitt eget kön, för jag är kvinna själv. Men jag vågar påstå att det här är sant. Kvinnor är mer lättmanipulerade. Kvinnor tänker med känslor eh, Kvinnor söker bekräftelse Kvinnor har inte lika rationell hjärna som män Och nu vet jag att det är många som får ett ramaskri i soffan Men det här är faktiskt jag vet sant hvorför, Vet du varför det blev ett ramaskri? För att de känner Exakt. De tänker med Exakt Och då bevisar de mitt påstående det är natup, natup. De bevisar att det är sant De tänker med känslorna Jag vill jämföra det där med för att så ett land i krig där soldater slåss mot en fiende som dödar folket. Det är är det. Alltså, alla kriminella i Norge är en fiende av nation och folket. Och de som är soldater mot det här. Det är första gången politiet Och så är det fängelseväsendet som är en del av det. Och de ligger med fienden och ger upplysningar till fienden. I, i krigstid så har de blivit skutt för det ja. i många land ah. uh, Och jag menar att det är på nivån där. Det det. Men för att undgå det, att kvinnor blir skutt i landet här, så måste vi få dem honom från ställningarna här. Och så måste vi få såna som är just det, så att man inte förstår det en gång, som aldrig inte om det. Eller? Ja. Ja. Eh, för jag menar att det är inte bara att du tänker med känslor, men på sätt och vis så vet jag att det är, ett, det är ett narcissistiskt enormt problem idag bland kvinnor under 40, höll jag på att säga att de söker bekräftelse. De, de blir sådana om de ser att någon eh, kollar på dem eller flörtar med dem. De fattar ju inte att det handlar om manipulation. De är så befängda och så upptagna av sig själva så de ser inte den biten. Men, och det, det finns en anledning till att kvinnor inte intas i Franska Främlingslegionen. Jo, en kvinna har gjort den, Susan Travers. Hon är den enda som har klarat det intagningsprovet. Och det finns Ingen kvinna i Norge som har klarat av intagningspröven för att bli fallskärmsjägare eller marinjägare. Och det finns Om du tycker det är konstigt, läs på varför. Ta så Checka upp vad du måste klara av för att klara de här intagningsproven. Och då, det, handlar alltså, det handlar inte bara om att män är fysiskt starkare, de är det. Det handlar om andra saker och det handlar om en stridssituation. Jag har läst militärhistoria och det visar sig att kvinnor är mer benägna att säga emot order. Får de en order högre upp så ska kvinnor börja ifrågasätta det och börja kackla, säga emot. Och ska vi inte säga så, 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 så? Det gör inte män. Mannen får en order, han gör den. Nej, jorden har det. Du gör det. <laughs>